I'm a duck. I go quack, quack, quack. Quack, quack, quack. Quack, quack, quack. I'm a duck. I go quack, quack, quack. Quack, quack, quack. I'm a duck. Ja, då har jag här Lotta, min bästa vän, som jag ska köra lite hur en PT-lektion kan se ut. Och den är mycket fokuserad på nu, för vi är ju numera lite medelålders kvinnor, starka och pigga, men vi har lite skador. Lotta har ju som jag också och jag har lite problem med axlarna, och hon har sin nacke och hon är stelopererad, så att det är lite fel på oss, men man kan träna ändå. Och jag ska då också göra en höftledsoperation på torsdag, det är några dagar kvar. Så att man kan inte skylla på att man inte kan, utan man kör det man kan. Och då kommer jag visa hur en sån här liten PT-lektion kan se ut. Och även att ni kan träna hemma själva. För sån här har alla hemma i städsgrubben om inte annat. Och då håller vi höftbrett mellan fötterna för att stå stadigt. Och då ser du spegeln där också. Det är bra att stå framför en spegel hemma så att man ser lite grann hur man ser ut i kroppen. Handfattningen, axelbred. Upp med bröstet så axlarna kommer på plats, och så har man då det här lite böjt i knä, så man har ett spänt säte och spända lårmuskler. Så då börjar vi här nu med bara lite rörelse med pinnen, och då tar vi fram och så tar vi upp, och där lyfter vi axlarna. Och så kommer vi ner och kommer ner och kommer ner. Vi fortsätter. Upp, upp och axlar. Japp. Och sen så stannar vi här bakom nu, Lotta. Och då drar vi in med armarna lite grann, så vi har armbågarna nära. Fortfarande bra hållning. Nu är det viktigt att vi trycker i foten tungt när vi gör en vridning här nu. Höfterna är kvar, knäna är kvar så gott det går, och så vrider vi bara till sidan. Så gott det går. Och kommer tillbaka. Och nästa. Och kommer tillbaka. Nu visar vi ju inte så många antal, för att när man kör själv så gör man ju så mycket man tycker själv. Och vi kommer även att fota hövlingarna så du har dem själv. Då drar vi upp den lite till skulderbladen. Även här nu kommer vi ner och sitter noga med det här sätet. Att vi sitter ner, rumpan långt bak, drar in magen. Så vi har stöd ut i svanken så gott det går. Och samma här nu, Lotta. Att du vrider den här pinnen så gott det går till sidan och försöker ha knäna kvar. Bra där. Och då tittar vi också snett upp mot taket. För att få en bra vinkel i ryggen. Upp och sträck emellan. Centrera. Då går vi tillbaka ner. Och vrider. Och kom tillbaks. Och kör på varje till. Sitt bak. Kom ner. Kom tillbaks. Och kom upp. Kom ner. Och vrid. Och kom tillbaks. Och en sista gång med hållning nu, när vi håller lite längre idag. Sitt. Och vrid. Ja, då har vi hamnat nere på golvet nu och ska köra lite mage. Och då ser vi till att ha en liten viktplatta med oss, och den tar vi i handen. Och så ligger rumpan nära och vi sätter i hälarna. Nu börjar vi med att lyfta ett ben och också få upp viktplattan. Och kommer ner med hälen tillbaks igen. Och byter ben. Här är viktigt nu att man tänker på buktrycket. Dra in magen. Pressa ner svanken. Så gott det går nu, Lotta. Ja. I golvet. Samt när du lyfter upp plattan. Tryck upp skulderbladen. Så gott det går. Utan att du lägger belastning i din nacke nu. Lotta har ju problem med sin nacke. Så där får man nu göra så gott det går. Jag och Lotta har kämpat på här, hörru. Ja. Och det är, och så som Lotta sitter nu är en av mina favorit. Men det är där har jag min höft nu, att det går inte så att sitta med ena benet. Men det här programmet som jag sa då, det kommer inte att ta mer än 15-20 minuter, och då är det också att du repeterar varven. Mm. Och det som är viktigt då, som jag sa till Lotta här med hennes axlar, framförallt att hon har inflammationen på framsidan nu, är att ha inte för tungt. Utan gör det du kan. Och gör inga såna här. Inga långt ifrån. Nej. Ju längre ifrån, ju mer belastning är det. Jobba nära kroppen. Och då kan man låta bli den. För då är det bättre att jobba med böjda armar. Mm. Du gjorde ett bra jobb. Tack snälla. Ja, det gjorde du med. Jag vågar inte säga annat. Nej. Bra, Lotta. I'm a duck. I go.